sa innan att den utrustning som Malin använde inte var den mest optimala när man skulle meta vitfisk. Jag kommer nu att byta ut 2 saker i utrustningen, nämligen spöet och linan, för att förbättra chanserna till ett bra fiske avsevärt. Eftersom fiskarna ibland nappar ganska försiktigt kan det vara bättre att använda en så kallad quiver tip. Ett spö med quiver tip levereras ofta med flera olika toppar i olika tjocklekar. Då kan man välja den topp som är så tunn som möjligt men ändå funkar i de förhållanden som råder. Idag, när det är ganska stark ström, så måste jag ha en rätt så kraftig topp. För annars kommer den bara att böja sig så här av strömmen. Och så ser man inte nappen speciellt bra. En sån här känslig topp ger större utslag. Det vill säga när fisken nappar så kommer den att röra sig mycket mer än vad en vanlig spinnspötopp gör. På så sätt blir det lättare att se nappen. Den ökade känsligheten gör också att man kommer att se fler försiktiga napp än vad man gör på ett vanligt spinnspö. En annan detalj som gör att man kommer att se fler napp är att man använder en så kallad flätlina som jag gör här. En vanlig fiskelina av nylon är ganska töjbar, ibland är det nästan som gummiband. Medan en flätlina är helt stum, den töjer sig inte det minsta. På så sätt så går all kraften i nappet åt till att böja spötoppen och inte till att töja ut linan. Jag förväntar mig att fånga mycket mer fisk än vad Malin gjorde, trots att vi bara är några 100 meter uppströms från där Malin satt. Delvis kommer detta bero på utrustningen, att jag har bättre utrustning, quivertippen och flätlinan. Men det kommer också bero på att jag har gjort detta 100-tals gånger, kanske 1000-tals, medan det faktiskt var en av de första gångerna som Malin bottenmetade. Tacklet jag kommer att använda här är ganska likt det som Malin använde. Kroken är en B611 i storlek 10. Den är något mindre och lättare än B980 och därför behöver man inte så stor kraft när man gör mothugg. Den är fäst på en tafs av 0,18-lina som är cirka 1 meter lång. Tafsen är fäst i huvudlinan med ett litet lekande eftersom det är svårt att knyta ihop en nylonlina med denna typ av flätlina. Jag ser till så att det blir en lång bit flätlina över när jag gjort knuten så att jag kan fästa sänket i den biten. Den här gången har jag ett sänke på 20 gram eftersom ett lättare sänke inte ligger kvar på bottnen i den här strömmen. Precis som Malin så kommer jag att börja med att mäska. Jag kommer att skicka över mäsket mot andra sidan där till höger eller nedströms om den där lilla näckrusaren som är där utanför. Jag vet att ån innehåller massor med småfisk, framförallt mört, som äter upp en hel del av det mäsk jag slänger i. Så för att vara säker på att det finns mat kvar till de större fiskarna så har jag mycket majs, pellets och maggots i mäsket. När man mäskar är det meningen att samla fisken på ett begränsat område där man sen tänker fiska. Därför är det viktigt att man mäskar på ett så litet område som möjligt för att inte sprida ut fisken. För att klara av att få ut mäsket så här långt med precision så skjuter jag ut det med en speciell mäskslangbälla. Skulle jag kasta ut bollarna skulle de garanterat gå sönder och landa i smulor över hela ån. Det kan dock behövas lite träning innan man blir riktigt säker med slangbällan. Men om man strävar efter att göra mäskbollarna lika stora och att spänna gummibanden lika mycket varje gång så är man på god väg. De som är riktigt duktiga spänner alltid gummibanden till max och vill de ändra längden på skotten så byter de till en slangbälla med mjukare eller hårdare gummiband. Därför kan man ibland se metare, kanske framförallt tävlingsmetare, med 10-15 olika slangbällor. Det är bra att ha flera olika sorters beten att byta mellan. Jag har mask, vanlig majs, olika smaksatta och färgade majs samt maggots. Det är dags att börja fiska. Och precis som Malin gjorde så kommer jag börja med maggot på kroken. Maggot är ju ett bete som nästan alla fiskar äter, stora som små. Så börjar man med det så får man en liten koll på läget, hur mycket fisk det egentligen är på mäskplatsen.
sätter man sen på majs så sorterar man bort en del av småfisken och så. Jag börjar med maggot, ett knippe och en 10-ans krok här. Och som vanligt är det viktigt att krokspetsen är fri så att den kan tränga in i fisken ordentligt. Det är så här att strömmen verkar vara lite i starkaste laget. Och jag brukar föredra att ha spötoppen ganska nära vattenytan. För att då kan inte vinden ta tag i linan och ge falska napputslag. Utan jag brukar ha spötoppen alltid så nära vattenytan som möjligt. Blåser det inte så spelar det ingen roll. Men idag så är det faktiskt så att strömmen är så pass stark så att spötoppen böjs alldeles för mycket för att man ska kunna fiska ordentligt med det. Det var ändå en fisk, även om den var liten. Det var en stor gädda och plumsade där nere. Samma maggot ett kast till. Här ser ni hur jag bromsar tacklet med pekfingret. På så sätt sträcker jag ut linan när tacklet landar, vilket minskar risken för trassel. Dessutom kan jag styra längden på kastet mycket bättre och minska risken för att kasta för långt så att jag landar inne bland näckrosorna. Strömmen är ganska stark här idag så att jag ska pröva att ändra spöhållaren sen så att spötoppen kommer högre upp så att man får upp linan över vattenytan så att den inte tas och dras iväg av strömmen så mycket. Då har jag ändrat spöhållaren så att jag kan ha spöet mer upprätt så att toppen kommer högre upp och linan kommer över mest av strömmen. Man kan ju inte undvika strömmen helt, men så mycket som det går. Nackdelen nu är att vinden kommer att ta tag i linan och orsaka lite problem emellanåt, tror jag. När man kastar så här så är det viktigt med kontrollen med fingret så att man bromsar linan. Annars är risken att man skickar upp det på andra sidan. Nappar direkt här. Antagligen småfisk som tar betet innan det har hamnat på botten. Sänket åker ju rakt ner, men kroken och betet tar ju några sekunder extra på sig innan det kommer ner till botten. Faktiskt en liten id. Spötoppen bör vara något böjd efter att man har spänt upp linan. Då ser man att det nappar även om fisken drar sänket mot spöet eftersom toppen rätar upp sig, som här. Missar. Alla missar hugg ibland. Det finns ingen i hela världen som lyckas kroka 100% av sina napp.
Men missar man flera napp på rad kan det vara ett tecken på att något är fel. Men hur ska man veta när det är dags att reagera och göra något åt felet då? Ja, det är svårt att säga. Det beror ju på så många olika faktorer. Men om man missar 10 napp utan att fånga en enda firre, då kan det vara läge att knyta om tacklet så att man får en längre kroktafs. Fortsätter man ändå att missa napp så kan man testa en mindre krok och ett mindre bete. Det viktiga är att man prövar något annat. Annars kommer man att fortsätta att missa napp resten av fisketuren. En liten braxen. Ja. Det var inte mycket till utslag som napp. Braxen på 3-4 hektar. Bästa är att finns det en sån så brukar det finnas flera där ute. Och eftersom det är braxen så brukar de älska mask. Så därför ska jag sätta på några maskar nu. Om ni håller koll på spötoppen nu så kan ni se nappet. Det blir bara en lugn men ändå ganska stor bugning i toppen, vilket ofta är ett tecken på att det inte är någon småfisk som tagit betet. Stora fiskar kan picka på det väldigt försiktigt, precis som småfisk. Men det är sällan som småfiskar ger så här rejäla utslag i toppen. Kommer en braxen till i alla fall. Knipe mask. Även här ser vi ett napp där fisken drar sänket mot spöet så att toppen rätar upp sig. Ibland kan det vara svårt att se skillnad på om det bara är sänket som är för lätt och studsar iväg med strömmen eller om det verkligen är en fisk som drar i den. Hur som helst skulle ett för tungt sänke göra det svårare att se sådana här napp. Viktigt är att man tar det lugnt. Många nybörjare gör felet att veva in alldeles för snabbt. Då är det större chans att man antingen drar av linan eller drar loss kroken.
Det var dagens fångst. 5 stycken braxar i 2 kilosklassen och en del småfisk. Det är dags att lägga ner quivertip-verksamheten för idag. Så ser vi vad det blir nästa gång.